finns bak lås och dörr. Kanske ett skatt från förr. Båt i storm. Sockerkaksform. Fasansfullt skelett. Brittas tvätt. Låsskåp. Såsskåp. Måsskåp. Kråsskåp. Ordning och reda, städa varje fredag. Plats för knep och knåp. Nu ska det handla om skåp. Bodde en gång en kapten Åke Fransson. Han var kapten här på SS Samarkand av Helsingborg. Kapten Fransson, han var en hedlig och ordentlig människa. Men han var också känd för, som man säger, att inte spotta i glaset. Med det menas att han drack alldeles för mycket sprit. Precis här borta, i det här hörnet, här satt hans spritskåp. Och varför det inte sitter där längre? Ja, det är om det den här historien ska handla. Allt jag ska berätta nu hände när SS Samarkand av Helsingborg var på väg till Genua i Italien med en last av sågat virke. Det var under första världskriget. Och att göra en sån resa under den tiden, det var farligt. Överallt smögde ubåtar omkring på jakt. I Nordsjön, på Atlanten och i Medelhavet. Alltså precis i de farvattnen där SS Samarkand skulle ta sig fram. Fransson, han var livrädd. Han satt här inne i sin hytt och drack sprit. Besättningen var orolig för honom. Och hans bäste vän ombord, en styrman som hette Karlsson, han var väldigt, väldigt bekymrad för sin kapten. Men de tyckte ändå att det var bäst att låta honom vara i fred. Och så satt han där i sin hytt, alldeles ensam och drack sin sprit. Och ingen hörde någonting av honom på flera dagar. Men så en morgon så står styrman Karlsson precis här där jag står just nu och ser kapten Fransson komma ut från sin hytt upp för lejdaren, och han ser alldeles vild ut och spritångorna bolmar om honom, och han säger att han har sett en dromedar på väg norrut. En sån där med en puckel virtuell styrman, ropar han, och så springer han ner för ledaren igen. Och styrman Karlsson står kvar och tänker, vad tusan är det som händer? Och då ser han
kapten Fransson komma ut igen. Och då har han slitit loss hela sitt spritskåp från väggen. Rich! Och rusar fram och ropar: här har du din fördömda dromedar! Nu är det slutsupet för mig för resten av livet! Och så kastar han hela skåpet överbord. Nu är historien inte slut här. Jo, för kapten Fransson är det på sätt och vis. Han tänkte att om man ser en dromedar långt ute till havs, då har man druckit tillräckligt. Så han slutade dricka sprit. Men för styrman Karlsson så blev det en fortsättning. Han jobbade flera år senare ihop med en tysk sjöman som hette Schmidt. Och när denna Schmidt kom underfund med att Karlsson var svensk, så ville han berätta en historia från kriget. Han berättade att han hade varit kapten på en tysk ubåt under kriget. Och att han en gång hade fått ett specialuppdrag. De skulle överlämna en vinkaraff i silver. En sån där fin silverkaraff med diamanter och opaler på. Till sultanen av Tunis. Och det gick jättebra, de lämnade karaffen och så fick de då en gengåva som man ju alltid får och som man är tvungen att ta emot. En dromedar. Men hur får man ner en dromedar i en ubåt? Ja, det går. Det går inte. Så de tänkte att vi får bygga någon sorts hage uppe på däck. Och den tyska besättningen gjorde allt för att dromedaren verkligen skulle trivas. Men så plötsligt går larmet. Och alla sjömännen rusar ner under däck. För utkiken har fått syn på en ångare vid horisonten. Och det kan vara ett fientligt krigsfartyg. Ubåten dyker. Men bara så pass att pucken och huvudet på dromedaren fortfarande är ovanför vattenytan. Och efter ett tag så ser kapten Schmidt, han ser att det är inget krigsfartyg utan ett svenskt lastfartyg. Men han tänker att vi fortsätter ändå ett tag till i det här läget. Så att dromedaren får ett bad och att, ja, dels därför och dels att det vore roligt att få skämta lite med svenskarna. Här har du din fördömda dromedar! Nu är det slutsupet för mig för resten av livet! Ja, det var väl det enda som var bra med kriget. Att kapten Fransson slutade dricka sprit. Jag glömde berätta vad som hände med dromedaren. Resan hem till Tyskland gick bra och dromedaren fick ett nytt hem i djurparken i Hamburg. Den döptes till Schmidt efter ubåtskaptenen och fick flera barn och barnbarn, av vilka minst ett, om jag inte är alldeles felunderrättad, fortfarande lever och har hälsan. Ja, här har du din fördömda dromedar.